Hej, mitt namn är Philip Hughes och jag spelar den nya Quasimodo, puckelryggen. Jo, det stämmer. Ja, det stämmer. Jo, det stämmer. Ryggen. Puckelryggen. Hej. Självaste ringaren, absolut. Mm. Och du? Ja, precis. Thomas Engström heter jag. Och jag gör hela tre roller. Phoebus, som är föreställningens snygging. Förstås, tack. Vi löser det med smink sen. Sminka ner honom, sminka upp mig. Hallå där! Vad gör ni? Släpp flickan! Soldater griper den mannen! Släpp! Om inte kommer jag vara på torget, kan du inte komma dit? Lova att du kommer! Ja, Thomas, varför ska man komma och kolla på den här föreställningen? Ja, vi var inte med förra året, så det är ju den största anledningen, skulle jag säga. Anledningen nummer ett. Att få se oss. Och vi kan också med friska ögon då säga att i år kommer det inte regna. Så om man vill se den i solsken så är det bra att komma i år. Solgaranti. Ja, vi får se hur det blir om det regnar. Fantastiskt. Och så att det är ju en bombastisk föreställning. Det är en enorm scen, det är jättemycket folk på den, så det kommer bli ett myller och ett folkliv utan dess like. Ja, och det är ju, alltså historien, den har ju kärlek, den har ju mod, den har våld, den har liksom kamratskap och inre strider och utveckling, personlig utveckling. Alltså den har allting som man vill ha, speciellt på en sommarteater tycker jag. Yes. Ja. Så kom.